Ah, Aqua Limone, Ricky, Ricky, Ricky. Dags att reagera på en ny låt. Mannen, myten, legenden, C-E. Z-E heter han visst. Han har lagt upp en ny låt, vi ska reagera. Vi hoppar in i videon. Kör, nu sitter vi här vid datorn och vi ska reagera då på Z-E:s nya låt. Nu snackar vi riktigt snabbt här, men i alla fall den C-X-Z-E-X-Jigs har lagt upp en låt som heter D-Sant. Den är ny och den är 4K. Vi hoppar in i den, vi lyssnar på den direkt. Den är one on trending, ej ej ej. Z-E, han är eld just nu, han släpper fett bra låtar. Den här med Louise eller vad det var den där låten, någonting. Han är nu i Louise. Den var eld. Ej! Det där är, de där bilarna är riktigt feta måste jag säga. Tyska bilar. Deutschland. Ej, där har vi ju sån Moncler väst som snackade om förra videon. Ej, såg ni hans bälte eller? Där. Det där är ju helt ärligt. Det där bältet. Louis Vuitton, riktigt snyggt. Jag äter som det buffet på en fucking restaurang. Det är sant. Får det här se enkelt ut men ingen av er kan. Det är sant. Om jag ska landa då är det minst 2 gram, bitch. Bansar gröten baby, alle. Hon vill röka, hon vill poppa på en male. I min ort, minst en tabbo och en kalle. Du kan fråga här omkring, bara money. Det där var inte dåligt med money. Ej. Stone Island där, det kan jag i alla fall säga. Det kan jag garantera. Det där är Stone Island liksom. Det är inte Tommy Hilfiger. Kolla in de här bilarna. Grabbarna langar alltså. En Ferrari. BB har gamer ut vårt tillfinger. 23G och jag märker min mobil ringer. CB, jag är inte alls springer. Ännu en bekant blir skjuten. Ej, folk har svårt att hålla truten. Ej, chocka dig, du byter färg på huden. Du är kritvit, pussy boy. Varför så avvis mannen, branschen är stor. Det handlar om prestation, sluta vara tagis. Skit i vad flesta tror, motorer med hästar bro. Ej, vad snabbt han rappar eller? Ej, Zäta, det där är riktigt snyggt. Jag måste bara säga en så här grej som jag bara tänkte på så här spontant. Det var ju många tjejer i så här halvnakna och så vidare. Men, det gillar views, det ser vi här. Ett on trending. Med kosis, strängen igenom din show, legendarisk. Siffrorna ökar, min bror, det har varit så länge period. Det är sant. Nej, rökt han inomhus. Nej. Det är sant i alla fall. Det är sant. Jag äter som det buffet på en fucking restaurang. Det är sant. Får det här. Innan vi fortsätter vill jag bara säga en grej. Jag fattar inte. Folk säger att min näsa är större än Zlatans. En till grej. Folk bara skriver också att jag är lik Anis eller någonting. Alltså va? Det är vad folk har kommenterat på min reagera-video senaste. Jag fattar inte. Tycker ni jag är lik Anis eller? Huh? Vadå Anis kopia? Jag fattar ingenting. Skitsamma, nu hoppar vi in i videon. Du lånar kedjan till ditt videoklipp. Fick. Hon säger alltså med mig, det är ditt. Hör du mig i låten då, det är en hit. Inne i affären då, vi köper inget, tar en till. Med mitt team, vi räknar flos, i maskin, ge mig det juice. Visar mitt eyes, gör det mitt fly. Det där, mycket cash mannen. Han har Giorgio Armani. Shit. Tänker på beef, man, han gjorde pee. Fråga bara pee, fråga bara zee. Man har maskin, walla det vi. Vakna upp, jag dricker lean. Tar den blå och räcker weed. Hon gillar G. Nej, nu måste jag bara pausa här. Ja, om jag ska vara helt ärlig, jag hänger inte riktigt med i lyriksen. Det är någonting med gram och det är sant och japp. Men alltså den är låten. Det rappar snyggt, det låter bra. Det är goa, det är sån här vibe som det ska vara på en sån här låt liksom. De gör jobbet, de har gjort det här förut, det kan jag garantera. Som jag reberi, wow. Tryck på keys, som jag fucking Dino. Och jag grabbar mig good, men hon säger hon är oskuld. Är inte dum, hämta den om det är hotfullt. Lever i lögn, öppna dörren med min kofot. De ger mig beröm, för mitt huvud är en ordbok. Det är sant. Hon vill hjälp, men jag kan inte ens namn. Det är sant. Jag äter som det buffet på en fucking restaurang. Det är sant. Får det här sig. Mycket twerk i den här videon. Hon vill röka, hon vill poppa på en male. I min ort, mitt är tabo och en kalle. Spela band, får ni tagga till din ane. Bara
Vad är grejen med att ha flera klockor? Snälla, kommentera det där nere. Jag vill veta. Om det är någon som vet, let me know in the chat. Lilla bitch avslutar de med. Bra video. Bra musikvideo. Ge dem vibes som man behöver. Ja, vill ni att jag ska reagera på en annan låt så kommentera vilken låt. På det här ser enkelt ut men ingen av er kan. This is Jag förstår, det handlar om en guss här. Det är nice, de kan inte ens hennes namn. Ja men den här låten, den levererar ZE. Snyggt jobbat, de andra grabbarna. Den C och Ziggs. Kanske uttalar deras namn fel. Ni får skriva i chatten hur man uttalar det här. Jag vill bara säga tack så jättemycket för att du kollade på den här videon. Den här videon får en tumme på mig. Det är en bra musik liksom. De kan det här, de här grabbarna. Så tack för mig. Vi syns nästa video. Jag tänkte att vi ska reagera på han Einar. Han ska slänga upp en ny musikvideo snart. Så för mig. Peace out.